idag ska vi faktiskt ut på en båtutfärd. Vi ska till två stycken öar och det är en jättehärlig strand. Och såklart så tänkte jag filma lite också idag, så ni får häng på. Massa lyxiga båtar som vi skulle kunna ha. Så det här, vi ska nu kanske gå runt och titta lite och snart ska vi vidare till nästa ö. Så det var den dagen spenderad på två härliga öar och en jättefin båt som vi har fått sola och äta god mat på. Nu ikväll ska vi ännu ut och äta ännu godare mat och kanske ta några glas kalla på stranden. Vi får se vad det blir till.